har liksom flera filmer ni ska visa. Då har jag lagt era filmer ihop. Eller alla tre, eller alla fyra. Beroende på hur många ni har. Det är ingen limit. Jag dras med filmer, men de är en minut långa. Liksom. Så jag skulle tycka att det var jättekul om ni vill vara med. Och vi kan få lite rutin på att vi kör såna här filmvisningar ibland. Lina. Är det så det heter? Vart fick du syn på det då? Skyltens insta tror jag. Och Juppe frågar mig. Vet du om Lina? Nej. Men Juppe är min fru ju. Jaha. Mm. Ni har ingen aning. Nej, men hur nära jobbar ni? Ni kan ju inte jobba så nära då. Nej, alltså. Men nu är jag mest här och på vårt kontor i Norrköping. Men det här är väl ett roligt gig. Men det är det här man brinner för liksom. Fan, det är segt att jobba de här timmarna när man har småungar. Ja, men det är det. Men det... Studiefrämjandet är ett studieförbund. Vi hjälper människor att kunna hålla på med sina intressen på olika sätt. Vi har ju två herrar på raden i mitten här som är flitiga användare som klipper sina filmer där. Jag tänker att det här är ett ypperligt tillfälle att kanske matchmaka lite. Att hitta, för att film är ju svårt att göra själv. Även om man vill göra sina filmer själv kan det vara schysst att ha några som man kan visa upp det för. Bolla, få lite... Nej, men jag har... Alltså dels jobbar jag på studiefrämjandet. Mm. Jobbar du med film just alltså? Ja. Är det många som är sugna på det? Ja. Studiefrämjandet har ju lokaler i Norrköping också. Där vi... De kan redigera, eller hur? Exakt. Ja. Men alltså i studion, våran podd- och filmstudio, där är det rätt mycket folk. Ja, det är fullt. Ja. Mm. Nej, men sen så kör jag ju lite eget också vid sidan. Så jag är ju inte bara anställd. Nähä, vad gör du då? Film. Aha. Håller du på med samma skit som jag alltså? Ja, det kan man säga. Nej, men du kan skicka en faktura bra. Ja, det händer ju. Mm. Det är bra, hur? Mer Instagram än YouTube liksom. Mm. Det är lite mer snabbt jobbat. Och den filmen vi börjar med, det är din, Peter. Jaha. Så det vore jättekul att få höra. Och jag tror att han kommer att bli faktiskt en rätt stor regissör framöver. Sedan övrigt så filmar jag lite här och var, framförallt med Margareta. För ja, det är som vanligt, det är ju virvelstorm i huvudet, så är det ju bara så. Varsågoda. Den första filmen är egentligen en ansökan till en casting på Barnkanalen för min systerdotter. Så hade vi tagit fel datum, så Barnkanalen fick den här för sent. Men de tyckte att det var väldigt bra i alla fall. Men för ett år sedan så samlades alla i laggården på landet. Och så spelade jag upp den här filmen för dem då. Så hade vi som en liten ceremoni när alla kunde vara med. En film med musik på, så kan man säga. Det måste ju varit succé där, eller? Ja, det blev nog ganska uppskattat. Mycket tårar. Nej, men det är så många andra som är visa. Jag måste liksom låta andra gå färre, vet du. Får vi ta en dag då. Och så har jag inget fräscht. Ah, fan. Det är roligt alltså. Men jag måste fan dra här 8, vet du. Det är skit. Ja, jag hoppas vi får köra schemat av henne. Ligger ditt på YouTube? Jag ser att det är min nu på gång. Det är din som är på gång. Nu får vi se avsnitt 9 utav min... YouTube. Det är klart du får titta i telefonen om du tycker det är kul, men jag tycker det är skönare att sitta i soffan. Nu ska vi inte prata mer, vi pratar efteråt istället. Mm. Det här fanns ju ingenting i. Det bara pågick ju liksom. Det är lite svårt att veta vilka människorna är. Temaavsnitten är ju lite mer presenterade. De här bara pågår ju, och det där jag tycker också är kul, att det är inte så jävla noga vem det är någon som har trevligt där. Får jag åka med och ha trevligt en stund, fast jag vet inte ens vad den där personen heter. Och jag håller med dig om att man... Det här är ju bara blaj. Tycker ni bara att det här är skakigt och jobbigt då liksom? Eller? Tycker ni att det är film? Du tyckte den var seg? Ja. Ja, jag förstår det. Jag har lärt mig att banta ner. Alltså det, ja, jag vet. Om du ska visa för fler. Jag känner att... Men det här var avsnitt 9. Om du har sett serien från ettan så har du ju en forward motion där. Ja, men jag, det är goda miljöer. Man tänker så här, finns det många av den här typen av filmer? Men fick du gjort det så här? Alltså inte bara du. Ja, jag vet inte just precis. Jag vet inte, jag har inte ens forskat. Så.
Jag tror att det är bra om man förstår från början vad det är man ska se. Ja, jag vet. Men du får börja på avsnitt ett då. Ja, precis. Du kanske ska visa detta först. Ja, jag vet. Men jag ville crasha rakt in här och se om det är någon som ser det även så här långt in. Det här är att kolla på när man har musiken. Det är som att det är två parallella berättelser man får se. Ja, jag har ju musik, live-musik egentligen. Ja. Så det blir ju också något att hänga med på. Om man ser andra avsnitt. Man vet att det kommer ett musikstycke. Jag tänkte också, det är, alltså rent tekniskt så är det ju helt okej. Okay. Alltså ljudet är ju bra. Och bilderna, det är ju flamsande fram och tillbaka. Det är stora bilder. Och... Tipsförslag, man borde följa Svartons segelsällskap på Instagram. Där får man alla avsnitt på en minut. Mm. Nej, jag skulle säga att det är ganska soft samtidigt att bara se våra vara med och se fortsättningen på något sätt. Kan man inte få lite mer sallad i bara? Jo. Så sallad. Bara sallad, ingenting annat. Strössla över en massa sallad uppe på. Du vill inte ha någonting av andra eller du vill bara jo. Ha extra mycket sallad? Ja, det var sallad ju. Ja, sallad. Jag läste ju inte ens. Nachos, det vanliga. Faktiskt initiativtagaren till den här filmvisningen som ska visa två av sina filmer, Margareta. Och vi kommer ju få se lite fler av dina filmer på slutet sen. Ja. Alma 1 och 2. Vill du säga något om de filmerna? Ja. Jag är ju skådespelare och regissör och jag fick lust att göra egna filmer tack vare att jag träffade Peter 2018 när jag gjorde en reklamfilm för UNICEF med Crazy Pictures. Och Maria var där också. Och ja, vad ska man säga? Min pappa filmade alltid. Jag ser mig som en ganska trevlig människa. Och den här Alma är inte trevlig och det är väldigt skönt att skriva en sån roll som får vara så där dum och elak och odräglig. Det är skönt att få göra en sån karaktär. Den med min systerdotter finns på Youtube. Varsresan tror jag inte. Den andra har jag inte lagt upp där. Så att det blev ingen fara. Men jag tänkte att jag ska skicka det till dem som har gjort musiken. Nej, jag förstår. Oj, det kommer till ett avsnitt. Då tittar jag på det. Och det ska inte spela någon roll vad det är nästan. Det är bra om jag har mycket taggat. Ja, jag vet, men jag har inte det heller. Nej, för då hittar jag så gott det går. Men det finns ju också så här, det finns ju många som tips och så här på YouTube hur man ska göra för att nå följare och så här. Mm. Ja. Men jag känner inga kändisar. Nej, inte jag heller. Men ofta är det så att man får ha någonting att visa upp. Liksom så att folk vill visa upp det som man har. Ja, jag vet. Snyggt gjort. Och tyvärr måste jag dra, men vi gör det igen. Vi gör det igen. Ja, jag har det. Ni glimtar förbi. Vi hörs. Här då. Så
Snow.